från toppen så går det lite snabbare idag när du går ut ur starten. Och det blir lite mer tryckt i första högerfoten. Så ha bra plan och vänta där ute och verkligen gå in. Det är lite så här småväldigt, inte slaget men liksom guppet. Så håller bara där inne så kommer du i spåret och det är hur skönt som helst. Flacken tycker jag att vi hade en bra plan. Kör på den som vi sa att vi är starka i tredje. Så vi kommer bra ut i fjärde. Då får du en bra resa ner. Och man måste verkligen vara snabb i switchen när man ska in på högerfoten innan coaches corner. Coaches corner går som igår. Det är samma fart över hoppet. Inga som helst problem. Fishnet tycker jag känns lugnare idag än vad den gjorde igår. Sen kommer du in fall away och ska ner mot C-turn vänsterfoten. Så där måste du vara stark och verkligen gå på. Det är inte slaget eller någonting, men det är verkligen, man trycks lite mer kanske idag än vad vi gjorde igår. Neröver, det är fint i spåret hela vägen. Och neröver kompressionen, inga som helst problem. Nästa vänsterfoten efter speedtrappen är bra. Det enda jag kan säga här nere det är vid sunken att våran plan som vi har på besiktningen är grym. Du går lite snabbare idag ner mot honom, men gå tajt på där och sen förbereder du dig bara för sista käppen och ha en bra rörelse över hoppet. Hoppa rakt ut bara, det är hur lugnt som helst att hinna med sen. Kom igen nu. Tack så mycket.